Hallå! Då är man tillbaka ute i skogen. Ja. Idag är det fredagen den 14 maj. Tänkte jag skulle göra lite fluffiga pannkakor. Låter det intressant? Häng med! Sådär, idag skulle vi göra lite fluffiga pannkakor. Ja. Och till det behöver vi inte så mycket. Vi behöver kanske köket. Vi behöver en liten påse här som jag har gjort i ordning hemma. En mjölmix. Torra varor som man kan ha med sig ute på fjället. Man kan vara iväg i 5-6 dagar ut och paddla kanot eller vad som helst. 10 dagar, 20 dagar. Finns ingen begränsning. Jag lägger en liten film på hur jag gjorde den här mixen. Den kommer här. Så, då har jag satt på lite vatten till kaffet och så ska jag ha vatten till smeten. Så att, nu är det bra då när man har den här grenflaskan då, för då kan man sätta fingret strax över 3 deciliter eller någonting. Så ser man ju att man har fått rätt mängd. Alltså man tar ett decilitermått. Skvätt till. Det är någonstans. Minnet här då, kan man knåda det i påsen så här. Koka vattnet med. På stekpannan där då. Vi får lite värme på den. Vi kan faktiskt dra ner gasen lite grann där. Ja. Kanske det här blev lite mycket för en person, men ja, jag gör nog inte alla pannkakorna.
är ju med för två, tre personer det här receptet. Så. Då tar vi, jag glömde ju min lilla kryddburk hemma. Så jag fick ta en lite större flaska på vägen. Stanna hos en handlare. Så, då står den bättre. Och så har man ju då de här, kan man oj känner han mjölnan. Tänker ner värmen lite till där. Fick jag en god kopp kaffe där också. Oj, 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 nu. Luktar det från den här. Här ger vi till mössen. Det är lite varmare. Åh ja. Man får ju vara med lite bättre här va. Man får ju sköta sina åtaganden. Ja, provlagade de här hemma på stekhällen. De blev så perfekta liksom. Men det är skillnad på olika pannor och sånt man har. Det kanske faktiskt är lättare att steka dem i den här. Vi kan prova det med. Vi kör nästa där i. Det är de bra faktiskt.
Ja, vi provar. Vi provar i den bara för provandets skull. Varm. Fjället kanske, när man är ute på vandring, då kanske man bara har den här kastrullen med sig. Jag kör här på den minsta värmen det går att ha. Men jag vill gärna sätta sig ändå. Ah, härligt. Och ute lite. Vi kör en till så för att vara bra för idag, va? Den är lite lös fortfarande där. Så fort den har satt sig, då kan man vända på den. Nu börjar den sätta sig lite här. Och lite till. Där. Stänger vi av. Ah, kolla den här. Den blev ju superfin. Ja, ah, fluffiga goa. Fantastiskt. Och till detta då, är man ute på vandring så kanske man har med sig lite torkad sylt som man blöter upp. Men nu är jag ju inte ute på vandring idag. Jag är ute och lyxäventyrar här bara i närområdet. Och fixade jag lite lönnsirap. Det ska man ju ha till såna här fluffiga amerikanska pannkakor. Sådär. Ja, jag har sett på TV att de äter.
hemma ibland så brukar man ta lite sirap bara. Det går lika bra det också. Men det är ännu sötare. Åh, herregud vad sött och gott. Det var ju fantastiskt. Oj, oj, oj. Man doppade, det rann ju av från den här. Det rann ner på nästa här. Kan man bara doppa och äta. Oj, oj, vad gott. Många undrar ju hur det är med mig och sådär. Och nu är det faktiskt bra. Jag har varit några veckor här nu efter jag haft min sista behandling, så jag har varit väldigt utslagen. Jag är på benen igen nu. Och nu ska jag inte göra några mer behandlingar. Allting ska vara klart. Så ja, nu kommer ni få se mer av mig, hoppas jag. Och ja, allting är borta, säger de. Och jag ska på återkontroller nu då var tredje månad i närmsta tiden här då, och kolla allting så att allting ser bra ut hela tiden då. Så att ja, jag är fri, kan man säga. Så att nu får jag väl börja planera sommarens äventyr här nu när jag vet hur allting ligger till. Mm. Ja, det är en lättnad kan jag säga. Ja. Nu ska jag äta färdigt. Och så faller jag av. Vandrar vidare här i skogen en stund. Så ses vi i nästa film. Jag har några recept på gång här som jag kommer att visa. Jag glömde ju säga det här förut. Tack alla ni som har varit med och stöttat mig. Hjälpt mig genom den här resan. Ja, tack så hemskt mycket. Tack till vården i Borås. Tack till min familj och ja, alla. Inga namn, ingen glömd. Ja, det är fantastiskt att vara frisk igen. Ni anar inte vilken känsla man har alltså. Man vet att det här är över. Ja, tack ännu en gång. Oj då. Jag glömde någonsin moped. Ja. Det var någon som har glömt sin gamla Push Alabama där. Märkligt. Eller så är det någon som har letat fram den i skogen här och lagt ut den där. Så kan det vara också. Jo. Det blir nog bra. Den försvinner snart. Ja. Oj då. Lite blött här. Det kom en hel del regn igår kväll alltså. Och väldigt kort tid. Jag trodde det skulle gå här, men det... Kan jag ju säga, det var tur jag hade kängorna på mig idag, för här var det blött. Här ser man också nu. Stigen börjar bli ganska bred och upptrampad. Den används rätt mycket nu här. Det är den här gärdslösa 6,7. Jag gick här de första gångerna, då var det ju knappt. Det var ju knappt någon som hade gått här.
Så. Då börjar den här resan, eller den här promenaden, går mot sitt slut. Gillar ni detta ni har sett? Glöm inte att prenumerera. Och ni som redan är prenumeranter, lägg en tumme upp. Syns i nästa film. Ha det bra. Hej.